Nej, men tjenare. Hej. Hur är det med öns egen dancing queen då? Mormor! Jag har dina varor. Bra. Kom hit och titta här. Öppen audition. Kan du glömma, mormor? Vi måste gå vidare nu. Det är ett och ett halvt år sedan. Din mamma, hon skulle nog ha velat att... Velat vadå? Att du skulle fullfölja din dröm. Hej, och ska på audition? Jo, men det var jättestor audition här. Det var en månad sen. Va? De är ju full gång här och repeterar, men du kommer ju... Nej. Ingen jävel som vet vad de ska göra. Tommy! Alltså, jag har så ont i knäna för det här repeterandet. Hej, Viktor. Dilla. Vi gör som en koreograf här. Dylan, är du dansare? Ibland. Fast det är inte kille. Vi hade kunnat rädda eller... Det är ett sjunkande skepp. Nej, men du sa att du behöver en dansare och dansa kan jag. Hur har du tänkt dig? Jag tog bara fram mannen i mig. Alltså, Björn, det här är sjukaste jag gjort i hela mitt liv. Hej, Dylan. Välkommen till cirkusen. Vi behöver ju verkligen annan. Jag är rädd att de ska fatta det. Ingen som fattar, Nilla. De har ju gått på det. De tror att du är kille. Nu gör det inte ont längre när du dansar, eller hur? Nej. Det gäller.